tafsar. Kärt barn har många namn. Vissa gillar hårda, vissa gillar mjuka. Vissa gillar stål, vissa gillar titan. Vissa gillar fluorkarbon och vissa gillar mono. Vissa gillar hard mono. Jag personligen är väldigt förtjust i ett material som heter hard mono. Det är som en traditionell nylonlina, fast den är mycket styvare. Den har en annan kemisk uppsättning av sin nylonbas, vilket gör att den är mycket nötningståligare. Och den är liksom mera flexibel, fast i ett stunsigt vis. Den är inte så mjuk, utan den är precis som namnet säger, hard mono. Och den är perfekt till att använda till gäddtafsar och även big game fisking. Den är inte lika flexibilitet eller stretchig som vissa nylonlinor är. Vilket gör att du får lite stummare känsla när du fiskar med den. Och framförallt, den håller enormt bra. Den här har jag testat på vatten där man fångar kopiösa mängder med stor gädda. De flesta av er kanske, eller de flesta kanske inte har gjort det, men många av er kanske har sett en film som vi släppte som finns här på kanalen. Som handlar om When Dreams Come True, det vill säga när man får åka till Kanada och få en jäkla massa stora gäddor. Under den resan så använde jag endast 2 tafsar. Och jag skulle nog säga att över 400 gäddor synade insidan av den båten jag stod i. Och de här tafsarna, de höll hela tiden och de kunde jag fortsätta med att fiska med när jag kom hem också. Det vill säga, det här materialet är galet hårt. Jag personligen använder oftast 1,2 mm. Jag tycker att det ger lite bättre stuns i grejerna och det håller fruktansvärt bra. Nu kommer en sån här spola. Och som ni ser på det här materialet nu, väldigt hårt. Nu tänkte jag visa hur jag gör mina tafsar av det här. Det finns ju massor med varianter man kan göra det på. Ett sätt är det bästa, tycker jag. Då använder jag det här tafsmaterialet. 1,2 mm svart chonker hard mono. Sen behöver du dubbelcrimps. Våra dubbelcrimps. Och de är lite kortare än många andra. Så jag tycker att du behöver inte ha en så himla, till mono behöver du inte ha en så himla lång crimp. Den här glitchar väldigt bra, den sitter enormt bra och skaver framförallt inte speciellt mycket på den. Och då 1,3 mm. Passar perfekt till mig. Vi behöver 2 sådana. Sen är ju smaken lite baken vad man gillar för någonting. Men du behöver ju i varje fall ett lekande och då har våra SZ Power Swivels. Antingen det som är 100 pund eller 80. Jag tycker 80 funkar ju bra som helst. Så. Och sen så beteslås. Jag är väldigt förtjust i de här. Duolock som de heter. Men jag gillar även vanliga traditionella Costlocks. Och vi har Splittring on a Shaft och våra SZ Snaps. Nu tänkte jag göra ett med Splittring on a Shaft. Det är en fjädring som är direkt satt på en rak vajer. Håller för i princip vad som helst. Betarna får väldigt bra rörlighet. Och det är den här loopen här uppe, vilket gör att linan eller tafsen kan inte nöta mot fjäderringens öppningar. Väldigt, väldigt effektivt. All right. Och då är det en jäkla viss, hur lång tafs ska man ha? Ja, så lång du vill ha. Jag vill ha den ungefär så här. Ja, kanske 45 cm. Räcker gott och väl. När jag fiskar mask då är jag bara 30 cm. Men det är för rörlighet i tafsen. Och jag fiskar mycket med 30 cm så funkar det bra som helst. Så, då har du hard mono, lekande och så tillbaka, in igenom. Jag måste kapitulera, jag behöver såna här. Så, glasögon. Så fint när fåglarna låter sådär. Så in. Jag brukar lämna bara en liten del. Vissa bränner här och så. Alltså, ja.
Det kan man göra, man behöver absolut inte göra det. Så, tar en tång. Och det här är en sån som är liksom gjord för det. Det finns massor med olika varianter. Men det är en liten loop här som gör det perfekt för att lägga den här dubbelkrimpsen här i. Och som ni ser här, det ser kanske inte så bra, men då är den här lilla sticket som sticker ut. Jävlar, det var någon som drog igång sin HD. Vad är det för baskar i jävla rallyknuttar? Ja. Nu fortsätter vi. Så, då har vi den här lilla skåran här. Då klämmer vi ihop den här. Då låser ju den. Den lilla böjen som är där. Så, kläm ihop. Så. Då har den klämt ihop vajern här. Och sen lägger du den i. Du ser att det är 2 runda där. Lägger den där emellan. Då kommer den vika ihop allting lite snyggt. Så. Där. Och sen brukar jag avsluta med att klämma till en gång sådär. Så. Titta över. Då har vi dubbelförsäkraren. Så. Enkelt, koncist och bra. Ser ni? Då tar vi nästa del. Så. Tar vi dubbelkrimpsen. 1,3 mm. Sticker vi in den där. Så. Tar vi splittering on a shaft. Tillbaka. Och in. Så. Drar vi ner den. Så där ungefär. Tar den här tången igen. In däremellan. Så. Klämmer vi till. Så. Nu låser vi de här 2. Så. Och sen tar vi nästa. Där de här lilla skårarna, dubbelskårarna här. Så lägger vi dem där 2. Så. Och så tar vi den som är lite längre ner. Där. Så viker vi upp den bara. Så. Och sen så tar vi och klämmer en gång mitt på. Så. Där har vi en leader. Perfekt. Och hur riggar man ett bete med den här ökarna? Jo, precis som ett vanligt bete, eller fjädring. Öppnar upp den lite lätt. Stoppar i den i exempelvis din kärlskruv eller något liknande. Så, man behöver inte tången hela vägen för den här är ju solid. Så bara vrider du på den så här. Så, där sitter den. Håller galet bra det här. Kommer inte gå upp. Tights, satiken. Perfekt alltså. Och sen med det här möjligheten, du kan ju liksom variera här i oändligt. Korta tafsar, långa tafsar, tunnare tafsar, tjockare hardmono, tunnare hardmono. Större fjäderringar, större lås. Alltså, sky is the limit. Lek, latcha runt. Men den här varianten är en av mina favorittafsar. Jag ska göra en liten likadan med våra duo-snaps. Duolock snaps. De här rackarna är perfekta till om du fiskar mycket med fasta jiggskallar. Och jag ska visa varför. Vi ses i nästa film. Peace out!